En liten pojke här som är väldigt svartsjuk. Ja, man vill vara med. Ja, man vill det. Bara, mamma, jag är också din lilla pojke. Ja, det har nu varit i 12 år, så att det... Och jag tycker bara det är roligt med kissi kissi mojsi. Ja. Han är en så fin katt, Moby Dick. Han är så snäll och omtänksam katt och duktig. Ska du ha en liten till? Ja, ska du ha en liten till? Du har ju ätit en del redan. Nu kommer snart pappa hem. Men det blir väl skoj. Vad ska vi hitta på med er idag då? Jag tänkte att jag skulle sy på knappar på Mobis sele eftersom det bara är kardborre på den och han tar ju sig ur den väldigt lätt. Och så syr jag dit knappar och så tänkte jag att Mobi skulle få sitta under vagnen där man lägger varorna. Så kan han liksom följa med ut. För nu är det ju så att vi bor en våning upp. Och då är det svårt att ha Mobi ute. Och han bryr väl inte sig jättemycket. Han sitter ju i fönstret och vädrar sig, svansen ibland utanför. Vi har en liten till. Jag kan rekommendera de här mjuka silikon. Det står så här: älskad, värdefull, dyrbar och allmänt bra. Sök på det så får ni fram de här. För de här i plast, hårdplast, det går ju inte på en sån här liten liksom. Han sitter ju så långt ner, så då kommer hakklappen stå rätt fram. Så ja, pappa köpte en sån. Mamma köpte en sån här istället. Mycket, mycket bättre. Vi har redan varit ute och gått idag. En liten sväng. Det är ganska fint väder. Men det är ju som jag brukar i regel säga, alltid fint väder på Gotland. Och är det inte det, så är det det dagen efter, eller en liten glimt den dagen det är dåligt väder. Det skiftar lite sådär. Det är väldigt kort tid som det inte är bra väder. Ja, Ossis första lilla bil här. Som man fick på i fiskdammen på invigningen. Ta en liten närbild på dig med, för du är så söt. Det är mammas lilla goding. Va? Det är mammas lilla godbit. Mammas älskling. Ja, ät upp du har klappen. Den är nog jättegod, tror jag. Nej, ja.